Men nej, men jag är dyr. Du vet, jag tror tar betalt för det här. Hej, jag heter Petra Mede och du är varmt välkommen till min föreställning 50-50, premiär 3 november på Skala Teatern. Det handlar om att fylla 50. Nej, men alltså, jag kan inte själv ta in att jag har fyllt 52 nu. Att kanske någonstans också nöja sig, landa i det som blev ens liv. Jag har en sån här stegräknare, för jag ville se om det var möjligt att komma under 150 steg. Alla kan inte få någon, och även de som har varandra, det är också en stor tragedi. Det är sån diskrepans mellan vad jag säger och vad jag gör. De som verkligen är svåra att könsbestämma, det är ju 50-plussare och transsexuella. Ingen kan lita på mig! Och jag har inga värderingar. Kom och hylla livet med mig, det är härligt, yes!